kaffekvarnen blir lite varm så får man den här krämigheten i gröten också. Och den här gröten kommer jag basera på rågkross och rågflingor.
подушку, чтобы она яркая была. Есть у тебя какая-то краска? Performance Может, termometer золотая? från Wilfa. Paulens granola. Och Или белая, kökokrisvaror чтобы красивенько från было. Потому Ikea. что она такая бледная. Ja, vår nästa gäst hon har blivit en röst kring psykisk ohälsa och har berättat Det är samma offentligt om uddačная sin ångest кормушка. och sina barndomstrauman. I höstas var hon dessutom nära att bli förlamad och nu tar hon sig fram med rullator efter en ryggoperation. Men influensen och poddaren Sanna Dollan vill vända dåligt mående och prövningar till garv. Motgång ska bli framgång.